Tom Wimber känner vi ju till. Och han har ett appendix i sin bok Helandets kraft. Där är en social antropolog som heter David Lewis. Som går igenom ett möte som de har i Sheffield. Eller en konferens rättare sagt. Om tecken under församlingstillväxt. Som jag tycker är jätteintressant att läsa. Och det visar verkligen på hur folk reagerar när anden verkar. Och hur en social antropolog kan analysera detta. Så jag tänkte läsa lite delar av hans analys. Den inleds med tre stycken citat. Det finns en kvinna här vars namn börjar på L. Hon är 32 år, har en halssjukdom sedan 8 år och har ätit medicin utan att det har hjälpt. Det finns en kvinna här med blindtarmsproblem. Och jag vet inte om hon känner till det själv, men hon är dessutom gravid. Och det finns en ung man här i 35-årsåldern med en massa problem i sitt äktenskap. Han bor i Midlands. Den gångna veckan har han funderat på att lämna sin fru, men Herren vill att du ska stanna hos henne och reda ut dina problem. Lämna inte din fru. Det här är bara tre exempel i mängden av så kallade kunskapens ord. Uttalande av tre olika personer som förekom vid en konferens om tecken under och församlingstillväxt som anordnades i Sheffields stadshus 28-31 oktober 1985. Mer än 2800 deltagare fyllde varje dag byggnaden till sista plats. De flesta var anglikaner och i övrigt var deltagarna i allmänhet frikyrkliga, men antagligen deltog också romerska katoliker, precis som de gjorde vid en liknande konferens i London 1984. John Wimber var huvudtalare och betonade hur viktigt det är att bryta ner samfundskrankor. Och i samband med registreringen fick varje deltagare en bok om helande författad av den romersk-katolske prästen Fader Francis McNutt. Oberoende av samfundstillhörighet kom deltagarna för att genom praktisk träning lära sig hur de kunde utveckla den helande tjänsten i sina hemförsamlingar. Som socialantropolog så försökte jag på uppdrag av Religious Experience Research Project vid Nottinghams universitet och av Alistair Hardy Research Project Center i Oxford studera det som för sig gick på konferensen med hjälp av de antropologiska standardmetoderna, deltagande observation och djupintervjuer. Antropologer brukar studera en mindre grupp människor över en lång tidsperiod, men i det här fallet så hade jag en stor grupp som jag studerade under några få dagar. Mellan samlingar pratade jag med folk omkring mig om deras upplevelser under de aktuella omständigheterna, ett mycket naturligt samtalsämne. Mina sagesmän saknade därför i allmänhet en del av de hämningar som ibland ligger hinder i vägen vid formella intervjuer när sagesmannen vet att svaren kommer att antecknas. Men de flesta visste inte varför jag ställde sådana frågor för dem längre fram i samtalet. De kunskapens ord som nämns ovan innebar ett av de svåraste problemen om man vill åstadkomma en rationell förklaring av det som hände. I de flesta fallen så kunde någon omöjligt ha vetskap om de nämnda sjukdomarna i förväg. Konferensdeltagarna kom från hela landet och när de registrerades uppgav de bara namn och adress. Ungefär lika stor procent män som kvinnor deltog och åldersfördelningen var också representativ för den vuxna befolkningen i stort. Visserligen var präster och pastorer överrepresenterade, men merparten av deltagarna var lekmän som tagit ledigt från sina arbete just för att vara med på konferensen. De flesta var vita och kom från medelklassen, vilket troligen speglar sammansättningen i de församlingar som var intresserade av konferensen. Tills för 20 eller 30 år sedan så inskränkte sig de företeelser som man kunde iaktta på konferensen enbart till pingstförsamlingar med färgade medlemmar eller medlemmar från arbetarklassen. Men tack vare den här konferensen och andra har också en del av de större samfund börjat tillämpa helande med hjälp av kunskapens ord. Själva kunskapens ord gav upphov till tro och förväntan om helande, både hos förebedjarna och hos de som fick förbön. Om Gud som någon tror har gett kunskapens ord om någon sjukdom, så kan förvänta sig att Gud ska hela denna sjukdom, av vad slag den må vara.
De tar Jesus som förebild. Han sa att sonen kan inte göra något av sig själv utan bara det han ser fadern göra. Johannes 5:19. Har därför fadern gett ett kunskapens ord ser de detta som ett tecken på att på något de ser fadern göra. Och vidare innebär deras teologi att Jesus lärde sina lärjungar hur de skulle bota sjuka, driva ut demoner och så vidare. Är församlingen i våra dagar Kristi kropp så bör därför kristna idag kunna göra samma sak. Då uppstår frågan om dessa kunskapsord, helbrägdagörelser och andra liknande företeelser kan förklara utifrån en alternativ och icke-teistisk modell. Sen börjar den här diskutera, jämföra det som skedde här med fenomen i den nya andliga rörelsen. Telepati och grejer. Och kommer fram till att de kunskapsord som han har sett här är mycket mer detaljerade än vad han har sett inom New Age. Och inte riktigt kan förklaras på samma sätt. Det finns flera viktiga skillnader mellan det jag tog i Sheffield och rapporter från spiritualistiska möten. Den första skillnaden har med exaktheten hos kunskapens ord att göra. Något som det första citatet i början av den här uppsatsen är ett exempel på. Kunskapens ord tycks vara mer detaljerat än de flesta ytligt sett likartade företeelser som rapporteras från annat håll. I Sheffield verkar det ibland som om ytterligare kunskapens ord kunde komma om personen inte kände igen sig själv snart nog. Följande ord från John Wimber illustrerar detta. Någon med knäckta revben följer vintras på snö eller is och revbenen har inte läkt ordentligt. Vänstra foten slant. Det gör ont i hela vänstersidan. Paus. Det var i februari i år på Isörja. Slog hårt i marken. Längre paus. Du heter George. Då ställer sig George upp. En annan skillnad jämfört med det som rapporteras från spiritualistiska möten gäller möjligheten mot bedrägeri. Det är allmänt känt att många spiritualistiska helbrägdagörare regelbundet kommer tillbaka till samma grupper och därför kan samla kunskap om de regelbundna deltagarna på varje ställe. Men just att Wimber och hans team hade kommit från Förenta Staterna och inte kunde kontrollera vilka de skulle anmäla sig till konferenserna sedan de läste om Wimber i populära kristna tidskrifter gör deras påstående mer trovärdiga. De fattiga nämnt gör det också svårt att bara hänföra dessa kunskapsord till den statistiska sannolikheten. Om man kunde belägga enskilda samtal som man förmodligen kunde genom mannen i fråga och oberoende bekräftelse från att bekanta skulle vi förvisso ha att göra med en helt annan nivå av sannolikhet än om man bara nämner en vanlig åkamma bland 3000 mötesdeltagare. Även om många sådana allmänt hållna kunskapsord uttalas i Sheffield, särskilt av de som för första gången prövade ett ord de trodde sig ha fått, så är det svårt att avfärda de mer detaljerade orden enbart med hänvisning till den statistiska sannolikheten. Kvinnan vars namn börjar med L är ett bra exempel på det. Jag lyckades få en personlig intervju med henne dagen därpå. Hon heter Linda. Linda sa att så snart Wimber började tala så kände hon, även om man inte var säker på namnet, att Gud talade till hennes inre och sa att det var hon. När de andra detaljerna nämndes blev hon övertygad om det och reste sig från läktaren där hon suttit och gick fram till podiet. Hon var det enda fall jag stötte på där kunskapens ord inte stämde till 100%. Hon fyllde nämligen inte 32 förrän i april i år. Men i Lindas fall kan man uppskatta att det fanns ungefär 1500 kvinnor i lokalen. Och att om det finns 20 vanliga initialer i kvinnonamn, och då räknar vi inte med X, Z eller Q, så kunde man förvänta sig att ungefär 75 kvinnor skulle kunna tänkas passa in på de båda första detaljerna. Om de flesta deltagarna var mellan 20 och 60 år, men det här tog Wimber fel på ett år, eller snarare några månader, så kunde vi räkna med 13 åldersgrupper med 3 år i varje och tillåta möjligheten av 1 år i vardera riktningen. Då återstår ungefär 6 tänkbara kvinnor. Och det är svårt att uppskatta hela antalet tänkbara kroppsorgan, särskilt som vänster och höger sidan kan räknas särskilt, eller detaljer som femte ryggkoten och så vidare skulle kunna tas med. Läkare och medicinskt utbildare kan kanske räkna upp hundratals olika kroppsdelar, men i det här fallet kan vi utgå med en mycket försiktig siffra och räkna med att det bara finns 30 viktiga organ eller kroppsdelar.
Och till och med om vi väljer att bara räkna med 30 kroppsdelar så är vi nere i 0,2% som av rena rama slumpen skulle passa in på den aktuella beskrivningen. Sen kommer detaljen 8 år. Det var ju det som han sa. Det finns en kvinna här vars namn börjar på L. Hon är 32 år. Han har halssjukdom sedan 8 år och har ätit medicin utan det hjälpt. Detaljen 8 år är avsevärt mycket lägre än vad som är, nej, längre än vad som är normalt för halssjukdomar hos en kvinna i den åldern. Tar vi en siffra på måfå antar att ett av 50 sjukdomsfall vara så länge som 8 år, så skulle 0,004 människor i den här samlingen enbart av en slump ha en sådan kombination av särdrag. Alltså inte 0,004% utan 0,004 människor. Till och med om vi utgår från försiktiga siffror som bara 30 organ i kroppen, så skulle mötesbesökarna behöva vara 250 gånger fler än de i verkligheten var för att en sån kombination av särdrag skulle finnas enbart av en slump. Ja, sen är det några fler kunskapsord här som man skriver nu som Blaine Cook gav. En öronsjukdom, inflammation med mycket vätska i örat så att det till och med finns vätska på kudden när du vaknar. En kvinna till höger i lokalen gav sig till känna. En kvinna med en cysta på vänster äggstock. Du har mycket ont 6 eller 7 dagar före menstruationen. En kvinna till vänster i lokalen gav till känna och då var Cook en kvinna som satt i närheten och skulle lägga handen på den nämnda kvinnans vänstra sida och be för henne. Vänster fot, en svampinfektion under foten som kommer upp mellan de tre minsta tårna och fortsätter fotens ovansida. En man på läktaren. Och 39 personer med hjärtsjukdomar eller högt blodtryck. De uppmanas att ställa sig upp och räcka upp handen så att deras benkrönor kan böja för dem. Och sen några fler, också någon med fel på hjärtklaffen som inte ger sig till känna. Så det är en man som ger sig till känna höger i lokalen. Varbildning i en tand, underkäken, andra kintanden, en kvinna till höger. Femte halskotan skadad, en kvinna till höger. Och en man med samma skada. Höger hälben, slog i för hårt, någonstans blev mycket illa skadat. En man till vänster i nedre delen av lokalen. Och någon som planerar att undersöka en rotfyllning i en tand i högra delen av högerkäken. Jag tänker snart gå till tandläkaren. En kvinna till höger. Och så avslutar han sen sin rapport med blir människor verkligen helade. Hela avsikten med konferensen var att träna kristna i helande tjänst. Och prövestenen för sådant helade är ju om det funkar eller ej. När jag efterhand försökt följa upp de som fick förbön har det dock visat sig att det finns för många osäkerhetsfaktorer för att man ska kunna göra en entydig bedömning. För det första är det mycket svårt att kontrollera läkarutlåtande före och efter konferensen eftersom sådana utlåtanden inte alltid finns att tillgå. Och vissa sjukdomar beträffar det ganska troligt att personen skulle tillfriskna i alla fall genom de naturliga läkningsprocesserna, även om vederbörande tror att de processerna påskyndades på ett övernaturligt sätt i Sheffield. I andra fall kan de fysiska symptomen ha haft psykosomatiska orsaker. Och när de psykosomatiska rötterna rycktes upp så försvann också de fysiska symptomen. I andra fall kan det röra sig om en tillfällig lindring, men då återstår frågan om ett återfall inte kan inträffa längre fram. Det gäller särskilt en kvinna med MS som gick från sin rullstol, först stöd av en person på varje sida. Hon var tämligen ostadig i knäna, men när hon fått förbön av en person som själv varit handikappad så kunde hon dagen därpå gå omkring med raka ben ungefär 3/4. Ett annat problem när det gällde att följa upp rapporten om helande var att så många fick förbön samtidigt inte kunde iaktta varje enskilt fall i detalj. Därför kunde jag inte själv kontrollera sanningshalten i att en mans klumpfot skulle bli något normalare till formen inom loppet av ungefär 15 minuter. Med tanke på de svårigheter som uppstår när man vill bedöma hur verksamma sådana bönen är, så lämnar jag frågan öppen och slutar med 2 redogörelser från personer som påstod sig ha blivit botade under själva konferensen. Linda, som hade halsproblem, gick upp på podiet där Wimber intervjuade henne. Alla mötesdeltagarna kunde höra hennes hesa röst i högtalarna. Efter en rätt så kort bönestund så frågade Wimber henne hur hon mådde. Hon sa att hon mådde ungefär likadant, men medan hon talade så klarnade rösten. Wimber bad henne räkna och det var när hon kom till 3 som hon själv insåg att hennes röst blivit klar.
När intervju henne dagen därpå sa hon att alla hennes symptom var försvunna utom att hon kunde känna en varm fläck på halsen då hon trodde att Guds behandling fortfarande pågick. Ginny är 31 år, men för 10 år sedan så började nedre delen av hennes ryggrad förtvina. Läkarna hade sagt att hon till slut skulle hamna i rullstol, men för att lindra förtvinningen så hade de i januari 1985 satt in två metallpluggar i en av hennes ryggkotor. I september kunde specialisten bekräfta att det hade växt ben över pluggarna. Ginny fick först gå med ett gipsbandage som senare ersattes av en stålkorsett som höll ryggen i läge. Hon påstod att det var medicinsk omöjlighet för henne att böja ryggen, men efter förbön under konferensen så märkte hon hur hon kunde böja sig så att hon nästan nuddade tårna. Därefter gick hon upp på podiet, böjde sig flera gånger framåt, så lyfte hon på framsidan av jumpen och visade korsetten medan hon förklarade vad som hade hänt henne. Tydligen var det först när intervjuade en dag därpå som hon insåg att metallstöden i korsetten måste blivit tillfälligt rörliga också för att hon skulle kunna visa att hon blivit helad. Det var med synbar glädje hon beskrev hur hon för första gången på många månader kunde böja sig över ett handfat att tvätta håret och göra andra rutinsysslor. Hon var själv fortfarande nyfiken på vad som egentligen kunde ha hänt med metallpluggarna i hennes ryggrad. Det är rapporter från förnyelsen.